Tjena, tjena! Fredag den 27. Ja, det ni ser här, det är det som har hänt i veckan här. Oj, vad med hagar de har byggt här. Väldigt fina hagar har det blivit. Stolparna från Octowood och fina granplankor från Hebysågen. Här har det hänt grejer. Det kommer bli bra hagar överlag här alltså. Jag knallar vidare. Ja, det är alltså från den nya gården Kängsbo som vi hoppas kunna flytta in så snart som möjligt. Framförallt ska det torka upp lite så vi får lite torrt att köra ut grus i hagarna. Jag går och filmar lite här så berättar jag vad som har hänt i veckan. Jag är Rättvik. I måndags så var ju Obelix M. Det var riktigt, riktigt fin. Han var ju bra vid sin seger på en fin tid och visade fin uppfattning. ST-lopp var då 35 000, trivsamma lopp. Fideli gjorde comeback och var okej. Okay. Målfotoslagen tvåa. Och sen Gant Cobra gick okej okay som trea, men han var lite besvärad av olika saker så han kan lite bättre. Ja, här håller de på och trycker stolp för mera och hagar. Det är Robin som gasar på med valtran här för att de ska komma ner i backen. Men mycket hagar här i alla fall, må jag lov att säga. Hästarna kommer få det perfekt här. Helt parasitfria marker, det har aldrig gått hästar här tidigare så att det ser bra ut alltså. Ja, vad som komma skall. Jag ikväll är det midnattstrav på Romme, Sven Ingvar för de som kan dansa. Och travlopp för mig som gillar att köra sånt. Så vi har fyra stycken till start och det blir spännande. Sen imorgon bitti drar jag till Frankrike för att träna lite hästar imorgon och söndag morgon. På söndag, så, ja visst, jag är ikväll redan. Nu är jag för snabb i mitt nyhetsklipp. Vi har ju Universe också, som var fantastiskt vid segern sist i First och står bra inne. En av favoriterna i Kaburg. Och det, han körs utan Mathieu Abrevard, så det blir en spännande start ikväll i samband med mina travet. Men man kan se det direkt på datorn numera. Hör av er på ett sms till mig så ska ni få info hur man ser det på direkt sänt vis alltså. Ja, imorgon som sagt träning Grosbois. Söndag ska jag köra Ulan Noir på Angien. Ett lite större lopp där. Jag har inte sett motståndet. Unmotte Star drar till La Capelle och provar i Monté där. Han har varit fin i Monté-jobb i veckan så det ska bli spännande. Måndag, då har vi Krångel i Kansumär. Det blir ett spännande lopp. 1600 med 9 meter i Kansumär. Det kan bli en fantastiskt snabb tid där. Krångel har tränat otroligt bra på slutet och senast de hade det där loppet, eller var det Commander Crow och vann ju på 1.08,9, så snabba förutsättningar hoppas vi på att Kansumär, så kanske Krångel blir snabbaste hästen någonsin i Team Westholm. Vi hoppas på det och sen har vi Rättvik med lite starter på måndag så att det händer grejer hela tiden. Här är det mer hagar på andra sidan vägen, här skruvas det fullt. Ja, så där är Rättvik. Tisdag är det lite lugnare. Sen har vi några starter på Valla på onsdag. Jag kör inte där. Och sen laddar vi väl för slutet på nästa vecka. Rättvik blir det nästa lördag. Vi ska ha förhoppningsvis ha en par tre stycken med på V7 där. Och sen efter det så blir det ju derbyfinalen med Eldvin på Östersund alltså. Riktigt spännande. Norrmännena ser ut att vara riktigt bra. Framförallt Teknodin, det är nog inte ett kallblod, det är nog någon häst av någon annan ras alltså. Men vi var ju tre i Östersund igår och ja, han har mer att ge. Jag känner att det finns en växel att hitta och vi ska försöka finna den till finalen. Så söndagen där den 5 augusti, då är det 700 000 till vinnaren och ruskigt spännande. Ja, vi knallar in här och tittar. Här har vi... Nu har stallet blivit färdigt här, ett av stallarna. Shop. Riktigt bra. Har det blivit allting. Vi filmar vidare lite här. Så det här har vi ett stall med 8 stycken boxar färdiga. Shop. Här ska det bli en selkammare. Här är våran fantastiska dyngplatta som ska bli färdig. Och ja, det händer lite här, de putsar fasaden. Riktigt snyggt ska det vara. Här sitter de här fina fönstren från Aluline i Hofors och väntar på lite panel som ska sitta runt om så blir det snyggt. Ja. Här blir det foderrummet ska komma. Sen här är det stallet som nu har blivit alldeles färdigt. Här är det 12 läckra boxar på gång.
Härligt är det i alla fall, och sommar i luften, det luktar fantastiskt här. Sommarblomster och grejer runt omkring, så ja, vi drar vidare för en ny spännande vecka i Team Westholm. Oj, här står en traktor som har varit ute och putsa marken här. Det är väl Sune som är här och hjälper oss, våran supersune som fixar och grejer med allting. Han sitter väl och fikar här i skuggan någonstans. Jag får leta rätt på honom så vi får se han på film. Ja, där ute är det grejer på gång. Nej, jag hittar inte på någon. Ja, men ni får ha en trevlig helg. Och det var många som löd med tips förra gången med lite grillat och lite rödvin. Aldrig fel i den här härliga sommaren som äntligen kom. Ha det bra så länge. Tjing tjing.